Han ska ändå flytta, så det är ingen fara. Ja, lycka till! Känns som alla är satta ifrån. Absolut.
vi redan nu. Det börjar gå fortare ifrån igen här. Så spurten kommer ju snart. Ja, precis. Vi får se bara sen. Ja, just det, power up har vi också, ja. Glöm det. Du har ett team, kom nu. Du har mitt hjul. Jag lägger på 5 meter. Nej. Ja, vi har typ. Ja, jag är på väg.
Ja, det är en chock på rulle. Jävla synd att du inte lyckades. Jag är med på det. Ja, jag har en hjälm bara så jag sparar den. Han är med på Discord i alla fall. Ja, vi är fyra kvar.
Samma. Ja men.
jag tänker mig. Ont i ryggen, sa han. Det är bra, Sebbe. Kommer vi? Det är bra. Ja, bra kört över. Ja, det är bra kört över.
häng med. Det går för fort för mig att spurta. Det finns inte en chans. Ja, men jag tror eventuellt jag tog en topp 10 på senaste, men jag är osäker. För siffrorna fladdrar ju. Allt från 5 och till 16. Ja, du måste nästan få med dig mycket fart upp för där. Nej. Ja, kanske. Jag tror det. Nej, inte hårt. Inte för min del. Jag behöver spara det jag har. Ja, vi är 31 kvar.
Nej, nej. Topp 10 i alla fall. Allesammans. Det är en som sticker.